Spelare kliver in framför mål för att styra när det bara är sekunder kvar. 20 till antalet av utvisningen. Bra kommer, styrning i mål! Vita hästen släpper in ett mål i boxplay och det är Veselik som gör mål i powerplay. Med skridskon, eller i foten där. Strömberg. Ja, bra gjort. Och styrning och 2-0! Conny Strömberg har klivit fram igen. Den tar ju för sig. Vita hästen är så bra i bäst i serien. Malmberg är en av de bästa tekarna, men här förlorar han den. Och nu kan det bli 3-0. Det blir 3-0. Fredrik Andersson kliver fram och gör sitt andra mål. Vita hästen släpper in ytterligare ett. Västervik har gjort 3 nu. Hästen, eller Västervik, komma in i zonen då och skjuta. Skjuter Tex. Han bara kämpar på bra här, Georgsson. Och så Marmelin, vad gör han? Han bara skickar ut klubban rätt ut. Och då blir det ju ett jätteläge för Västervik att kanske punktera den här matchen. 4-0. I Fredrik Andersson. Och retur och 5-0. Ja, den här får Marmen inte på sig. Den returen är inte bra. Rätt ut. Eriks, jag säger Andersson, han får assistpoäng den här gången. När den kan åkas in. Så är det där Marmelin för att Västervik får sina lägen. Kolla här, bjuds det på gratislägen igen. Liss håller i, skjuter 6-0. En utskåpning i Himmelstalundshallen. Olle Liss. Brytning nu. Frisk. Kan det skapas fler lägen? Jajamensan. Här är läge för 7-0. Det kommer 7-0. Hedblad. Trycker in den där. Samuelsson mot Öhman i tekning. Styrning i mål. Det kommer en reducering och det blir Mittman som får göra 7-1 mot sin gamla klubb. Det var ändå skönt för Mittman.